1226. Vilket tal ska stå i den tomma rutan? Rutan. A. Så har vi 21 adderar med någonting. Måste vara 5. Så det betyder att det måste vara olika. Det måste vara förminskat på något sätt. Det måste vara här är negativ 16. Därför att 21 subtraherar med 16 är 5. De är olika, ja. B. 12 subtraherar med ett tal är lika med 30. Den har ökat, så det måste vara negativ här också. Det måste vara 18. Därför negativ, negativ blir det positiv. Så 12 adderar med 18 är 30. C. Negativ 42 adderar med ett tal är lika med 37. Så har vi. Det måste vara här är positiv. Så att 37 subtraherar med 14, det är 23. Nej, adderar med 14. Förlåt, inte subtraherar med 14. Adderar med 14 istället. Så har vi 51 ska det vara. C. Nej, så fel. 42, inte 14. Förlåt. Jag tar bort allt. Inte 14. Det ska vara 42. Negativ 42 till och med. Adderar med någonting. Det är 37. Det vill säga. Det måste vara jättestort tal här. Så att man får 37. Så det måste vara summan av det här. Eller skillnaden av den här. Det blir så här 37. Subtraherar med negativ 42. Så har jag 37. Adderar med 42. Så måste vara 79. Så. Och D. Negativ 15. Subtraherar med ett tal. Den 24. Så det måste vara också nästan lika som den där. Men så vara negativ där. Så är det 24 subtraherar med negativ 15. Eller bara addera med 15. Så är det 39. Så det måste vara negativ 39 här.